Men det här är rätt bra. Det är bättre än förut i alla fall. Vad kul att gå förbi här och så ligger det ett par fötter ut genom. Vad serveras till middag? Ja, det är det här. Det är bara bon appetit. Är det? Ja? Aha. Då har vi stött på en patrull. Det är alltså ett litet hål i golvet här. Som våran snickarmästare Jonas har börjat inspektera här. Så vi ska stoppa in ett nytt golv här. 42,5 gånger 66 tror jag. Jag måste in och kolla igen. Fan var den bra. 42,5 gånger 65,5 säger vi. Nästan perfekt. Vi börjar om. Tappa inte den här nu. Sorry. Då får du bada. Okej, det är lite tajt där. Woho! Jag har alltid med min telefon. Yes, rulla. Åh. Åter det? Hon står där varje dag förutom lördag och söndag. Did you just buy a board? Det var ju leashen jag ville ha egentligen. Den fick jag väl på köpet. I'm officially part of the creative army. Beach break. Soppa. Bacon. Ris. 4 euro. Japp. Det smakar faktiskt inte som ris. Men godare än vanligt ris. Teet. Smakar Röv. Troubled friend, present, past and beyond. Though you weren't with us too long, that was the most precious thing we could lose. When you were here, the phone is never ending. Not the minute was I'm never getting. Change the man you think this one for you. säger man, ursäkta. Lo siento. Lo siento, señora. Lo siento.
Porque no engraso los ejes, me llaman abandonar. Porque no engraso los ejes, me llaman abandonar. Si a mí me gusta que suene, pa' que los quiero engrasar. Si a mí me gusta que suene, pa' que los quiero engrasar. Es demasiado aburrido seguir y seguir la huella. Es demasiado aburrido seguir y seguir la huella. Demasiado largo el camino sin nada que me entretenga. Jag har alltid drömt om att surfa med delfiner och äntligen får jag chansen. Nu gör jag det. Titta vad han surfar. Han surfar med delfiner. Jag har det på film nu. Nu surfar vi då. Det är bra. Hur kändes det? Kändes det bra? Stoppen nu ut. We got help by Joao. Ja, vad lagar du för något? Det är ägg här, vet du. Smells very good. Very good. Very good indeed. Very good. Men, har du tänkt på det? Nej, det är hummus. Fan. Ja, det är hummus. Och Bananas! Men typ, det är lite den känslan på den. På den. Bra macka. Fan, man gillar ju. Nej! Man gillar ju ändå att de har fan espressmaskiner i varenda hörn. I mostly did it because she asked about it. I was like, fuck, I eat that pizza all the time. Like, can I be in it? But I didn't get the pizza stove. No, she just used you. hamburguesa sin gluten. It's funny, it's meat. I'm not sure which. On the side, if it's possible. Yes. Yeah, it's possible. Well, late. We were late. Yeah. Late to Again. the party. Late again. You fucking kidding me, mate?
Ja, men han gjorde en avskrift. Ja. I go to loud places to search for someone to be quiet with, who will take me home. You go to loud places to find someone who will take you higher than I took you. Didn't I take you to higher places you can't reach without me? Reach without me. I go to those places where we used to go. They seem so quiet now. I'm here all alone. You go to new places where I don't know who, and I don't know how to follow you. Wow, ¿qué es su nombre? Guillermo. Nice to meet you, man.